1191 lös ut x Det betyder att x bara som är kvar. Titta. Där har vi ett svart. en svart penna. x plus y är lika med 10. Jag vill inte ha positiv y där, så motsatsen är negativ y. Negativ y, så är jag x. Den här blir noll. Så är jag 10 minus y. Det är klart. Nästa B. X minus i är lika med två. Då har jag positiv y, vill jag inte ha den. Positiv y, alltså motsatsen till negativ y så att det blir noll. Så har jag X är lika med y plus två. Det är okej okay också att skriva två eh, plus y. Men det är ibland... Man kanske ser lite snyggare ut så den där är lite snyggare än om på andra hållet. Då. Eh, C. Det vill jag inte. Ha. Jag skriver av den. Minus 7 är lika med noll. Jag vill inte ha negativ I och negativ sju så jag tar väl bort dem genom att ta motsatsen. Alltså Motsatsen till negativ är positiv och negativ är positiv. Och x jag ska göra här också det är 7. Och Den här blir noll och den här blir noll. Så x är lika med i. Ni behöver inte skriva noll. I plus 7. Var är positiv? Ni behöver inte ens skriva positiv där. Det förstår man att det är positivt. Och sen D. D. Här har vi X plus 2i minus 6 är lika med noll. Jag vill inte ha positiv 2i, så negativ 2i är motsatsen. Jag vill inte ha negativ 6, så positiv 6 är motsatsen. Jag ska göra här också. Plus 6. Den här är noll, den här är noll så har jag x är lika med Jag börjar med 6 den här gången. Minus 2 i Ibland undviker man att ha negativ först men om ni har skrivit så här då är det inga problem alls. Då är exakt lika.